Idag tänkte jag göra en sminkvideo. Och som ni ser så ser mitt ansikte olika ut. Sminkningen kommer bli ungefär så här. Jag har gjort halva ansiktet. Så jag ska visa hur jag har gjort den på den här sidan. Så hoppas ni gillar den. Fortsätt kolla. Ja, och då är jag klar och du blev så här. Det är en liten typ sotning, så jag hoppas ni gillar den. Hejdå!